Vad Sverige behöver är en sverigedemokratisk politik. Och det är precis vad Sverige kommer att få. Elisabeth Lube. Jag måste tyvärr dementera att det inte är jag som gjort den här filmen, även om alla tror det just nu. De som känner mig vet att, eller de är oroliga för hur jag ska klara av att hantera de här iPadsen under helgen. Så som tur är så har vi en kommunikationsavdelning som är väldigt skickliga på det de gör. Men med det sagt så vill jag hälsa partikamrater, vänner och media välkomna. Och det är en ära att tala framför er här idag. Det är en ära att i egenskap av ombud få vara här och fatta den Sverigevänliga politik som vi ska bedriva. Det är en ära att vara här som talesperson för Ungsvenskarna SDU. Det är ett faktum att jag är här både som ombud och som ungsvensk är väldigt talande för att vår rörelse nu äntligen är enad. För som ni säkert redan vet krävs det nu att man är medlem i partiet för att kunna bli medlem i vårt ungdomsförbund. Något ganska trivialt kan tyckas med tanke på att vårt främsta syfte ska vara att företräda partiet i den yngre delen av väljarkåren. Varpå medlemskap innebär en garant för att man delar de värderingar som är för oss centrala. Tyvärr så har inte så alltid varit fallet. Tidigare har inte alla som varit aktiva i SDU varit medlemmar i partiet. Tidigare har inte ens alla varit intresserade av det. Tidigare har inte alla velat den sverigedemokratiska rörelsens väl. Det kan ha handlat om att man engagerat sig för det rent sociala, för eventuella fester eller för att profilera sig själv utan någon som helst hänsyn till partiet i sin helhet. Men den tiden är över. Därför är jag stolt över att jag kan stå här idag och säga att alla som engagerar sig i Ungsvenskarna gör det för man tror på Sverigedemokratin. Man tror på vår nation och man är beredd att engagera sig för att tillsammans med alla här och ytterligare tusentals sträva efter ett mål om att gemensamt stärka vår rörelse i ett försök att rädda Sverige. Media har tidigare talat om att de har kritiserat oss för att vi uttrycker oss i termer om att rädda Sverige. Men jag tänker göra det ändå. För vi har blivit beskyllda för att använda någon form av domedagsretorik. Då vi bara beskrivit en uppfattning som nu de flesta andra partier delar. Vi är inte längre ensamma om att uttrycka oss i termer om systemkollaps, ohållbart, vi har nått en gräns och så vidare. Det är lite tragikomiskt faktiskt att de andra partierna så ofta och så länge har beskyllt oss för uppfattningar som de nu delar. Men man ska inte vara småsint. Det är självklart väldigt positivt att övriga partier har insett vilken ohållbar situation vi är i och att någonting måste göras. För aldrig tidigare har Sverige varit så här trasigt. Aldrig tidigare har kaosen varit så här påtaglig. Aldrig tidigare har vi behövt så mycket som vi gör nu. Och den vetskapen kan lätt göra en lite orolig. Även jag blir det ibland. Men var gång jag blir det, då tänker jag på hur många vi är, hur starka vi är och vilka vi är. Och när man inser det, när man inser hur många vi är som dag och natt tillsammans verka för den sverigedemokratiska rörelsen och således för Sveriges överlevnad och välmående, då förstår man att det inte är kört. För Sverige må kanske vara värre tilltyglat än någonsin. Men den sverigevänliga rörelsen, den har aldrig varit starkare. För var dag som går så blir vi fler.
Fler som förstår att vi inte längre kan, att vi länge har drivit den politik som nu måste genomföras. Fler som väljer att bli medlemmar eller i smyg uttrycka sina sympatier. Fler som öppet vågar stå för sina åsikter och ta debatten med dem som inte ännu vuxit ur sin ingrodda foliehatt. Den Sverigevänliga rörelsen är som sagt nu enad. Ungdomar och vuxna står nu på samma flank mot regeringen och övriga stödpartier. Mot kulturvänstern och dess propaganda. Och mot fackpampar i LO-borgen och mot alla andra som inte vill värna om vårt land. Vi står helt enkelt med folket. Vi står med det svenska folket som fått nog av att prioriteras bort då övriga partier uteslutande prioriterar invandringen. Som fått nog av att vänta 8 timmar på akuten. Som fått nog av att bli mobbade i skolan eller som fått nog av en kall och hjärtlös äldreomsorg. Som helt enkelt fått nog av det uppenbart misslyckade experiment det innebär att ha en helt okontrollerad och oreglerad invandring till ett av världens största välfärdsstater. Ett experiment som inte minst stått oss ungdomar dyrt. Trots hög arbetslöshet har det förts en oreglerad arbetskraftsinvandring till låglönesektorn. Trots en skrikande bostadsbrist så har bostadsbyggandet lyst med sin frånvaro. Och trots att den svenska skolan blir sämre och otryggare så lägger kommunerna enorma resurser på modersmålsundervisning istället för att se till att resurserna kommer alla elever till handa. Detta och mycket annat har lett till en stark frustration bland ungdomar. Och det blir tydligt när man ser att fler vill bidra till ungsvenskarnas verksamhet. Unga över hela landet vill vara med och bygga upp vår nya organisation. Och vill ni veta vad det bästa med det är? Det är att alla de ungdomarna är sverigedemokrater och vill inget annat än att bidra till vår gemensamma rörelse. Några av dem är på plats här idag för att informera om vår verksamhet. Andra är på plats som ombud. Så jag ber er att ta chansen att prata med oss under helgen och ställa eventuella frågor. Då kommer ni få ta del av den entusiasm, drivkraft och framtidstro som återfinns i dessa ungdomar. En stark energi som läggs helhjärtat på Sverigedemokratin. Och för att fortsätta lite med en ungdomsfokus och samtidigt återkoppla till att många andra partier nu äntligen grävt upp sina huvuden, så tänker jag säga att vi vet hur frustrerande det är att de inte har förstått tidigare. Men för att förstärka den frustrationen lite kan jag tala om att deras ungdomsförbund inte ens börjat gräva upp sig än, utan är febrilt upptagna med att öka mängden sand över deras huvuden. Ungsvenskarna och Kristdemokraternas ungdomsförbund är de enda som ens lever i verkligheten. De enda ungdomsförbund med någon som helst politisk legitimitet. Ungvänster och grön ungdom, de är inte ens värda att ta upp. SSU är tragiska som inte tillräckligt aktivt tar avstånd från ungvänster och annan radikal extremism och aktivism. Men det är de liberala ungdomsförbunden jag skulle vilja beröra i detta sammanhang. De liberala ungdomsförbunden har nämligen inte förstått eller anammat något av de förslag en majoritet av deras moderpartier nu har tagit från oss. Man har inte förstått att den liberala och invandringsvurmande politik som de bedriver är mer extrem än den politik som gjorde att alliansen tappade makten och att vi nu är Sveriges största parti. De gör helt enkelt inte den kopplingen. De är helt oförmögna att addera 1+1 och förstå att vi sverigedemokrater kommer fortsätta att öka så länge de andra partierna har huvudet i sanden och saknar verklighetsförankring. Och anledningen till det är för att de liberala ungdomsförbunden, de är upptagna med att driva andra för dem viktiga frågor. Som att man borde få sex med sina djur, gifta sig med hur många man vill och att låta hela världens befolkning komma till Sverige. Frågor som det är upp till oss konservativa att ta avstånd ifrån och aktivt motarbeta.
Vi konservativa med en verklighetsförankrad samhällssyn. Vi konservativa med önskan om en stark nation präglad av en gemensam kultur och ett högt socialt kapital. Vi konservativa som värdesätter moral och gör skillnad på rätt och fel. Så samtidigt som jag och alla andra ungsvenskar tillsammans med er tar striden mot sjuklövern, så kommer vi ungsvenskar även ta strid mot den snuskliberalism som frodas i de liberala ungdomsförbunden. Och med det sagt så har vi alla mycket att göra. Men vet ni vad? Vi kommer att segra. Tillsammans kommer vi att välta etablissemanget, styra Sverige på rätt kurs och tillsammans bygga upp den stat, vår nation och folket i den förtjänar. Det är inte längre en fråga om vi kommer styra Sverige. Det är en fråga om när vi kommer styra Sverige. Nu styr övriga partier på delar av vår politik, men snart styr vi på hela vår politik. Det är vad välfärden behöver. Det är vad välfärden behöver. Det är vad landet behöver. Det är vad folket behöver. Och det är precis vad vi ska ge dem. Tack så mycket. Du trillade en pinne här. Du får det på. Ja, tack. Men ingick.